Jag är hög. Sänk ner. Nu ska jag se här. Oj, oj. Jag hoppade till lite. Vi går ner här då. Ja, men det är lugnt. Jag gör det. Hej! Hej! hej Jo, men det är klart att det ska vara gratis. Ska det vara hela tiden, tycker jag. Vi kan sänka lite här. Ja, men sänk för fan. Sänk nu då. Jag pratar. Jag pratar på. Hur är läget? 1, 2, 3, 4. Du vet vi inte. vana vi ju att prata? 6, 7, 8. Nej, men jag. Tänkte säga jag såg innan. Det är så så genialt. Alltså det är jättegammalt jag ju alltså de Första avsnitten med Borat, mm -hmm. när, när det var en del av mm, nej, det var en del av hans nej, jag tror det var innan, show. Jag tror det var innan till och med. det var en del av hans show. Mm -hmm. Ja men skitsamma. Då ska han ju på någon sån här, typ, det är någon mindfulness -grej. Eh, och Så hamnar han i någon sån här new age grupp med, med tre andra. och det är, helt, det är helt sjukt. Då är det så att de ska hitta sitt ljud. Mm -hmm. Så instruktören bara ”Oh, you’re gonna find your sound!” uh, uh, ”Filipino, what’s your sound?” go okay. <laughs> uh, ”Fredrico?” <laughs> ”And my sound is ”Oh!” ”Fredrico, what’s your sound?” ”Children, children, children”. <laughs> <laughs> children. <laughs> och man ser då på Sasha, alltså vårat. Uh, han kan typ inte hålla rollen. Han bara fan, ”Vad fan är det här? Uh. Vad är det för...?” Och han kör bara ”Dance! And we’re gonna dance!” Det kör han då. Ja. Och sen kör de det här, så ska de liksom köra det i typ en halvtimme. Bara sitt mantra. Det blir som ett mantra från då Och han bara, “Children, children”. <laughs> What the fuck? Det där är ju ett riktigt jävla hård ja, det... Nä, men eh, Hej och hjärtligt välkomna till eh, Genispekulerar Ja. Podcast. Vi har ju varit borta ett tag nu och det finns vissa anledningar till det. Och den här podden, avsnittet som vi spelar in idag är väl egentligen bara för att bekräfta att vi tänker lägga ner podden. Det är surt men vi har inte tid helt enkelt, vi har inte möjlighet att fortsätta med Så vi tänkte bjuda på ett sista avsnitt. Nej jag ska jag? Vi är tillbaka! Har ni suget av den här? Jag blir ju så här, har jag missat någonting? Var det så? Ja, vi bestämt, har vi bestämt det? Vi bestämde det, vi bestämde det precis innan oh. nu, lägger vi, nu lägger vi det kort. här på hyllan. Självklart ska vi inte lägga ner nej, podden. Nej, det, är, vi, vi har, det har blivit massa jäkla hinder bara som har gjort att vi inte har kunnat sätta igång. Det har varit... Ja, alltså det, det har hänt så jävla mycket. Ja, alltså dels ja. så har det ju varit fruktansvärt mycket sjukdomar. Ja, ja. Och Det har varit massa annat, Och det har varit jul och det har varit nyår. Och... Det har varit flytta till hus. Och ja, det, har varit... ja, men det, ju, det har varit alldeles för mycket och vi mm. har verkligen försökt flera gånger att ja. få ihop att podda. Bara men nu kör vi. Mm. Och Vi har bokat tider och bokat datum och allting och så blir någon sjuk eller ja. något, något av våra barn sjuka. Liksom. Så Det har, det har, liksom, det har, bara... det har inte Klaffat liksom. liksom. Blaha, hela ja. tiden. Nej och sen har det varit för mycket annat i livet. Ja. Mm. Men fan var kul att vara tillbaka. Nej. Fan var ringrostig man känner sig nu. Det är ja, ju fan... Hur länge sen är det? Det var typ det in... innan sommaren? Uh... Jag vet inte. När. Jag tänkte först såhär, var... det var väl det i höst typ? Ja, men, det... Men, det... men det var det nog det. Var något... Så vi kommer aldrig tillbaka riktigt. Det är ju Eftersom... sjukt ju. Ja, det, är sjukt. det är ju riktigt sjukt. Ja, det, det är nästan ett år sedan då. Nej ett halvår. Nej. Ett halvår ja. i allvar Ja det blir det, det är bara mars. Men ja, galet. Men mm, det nu är det som är du känner. säger, man blir ju så här... Jaha? Det var ju som när vi körde igång här nu, liksom, man är inte ens van att höra sin egna röst. Nej, man bara oh vad högt det. Ja. Och Så har du inte ens ändrat <laughs> någon inställning. Vem är det som tjötar? <laughs> Nej men, vi... Eh, det har ju varit... Full-blown magsjuka i mm. Ja. <clears throat> vi... Eh, Ja, det här var ju så jävla gött, du vet. Vi hade ju våra kompisar från Finland på besök. Mm. Och Det var ju också en sån här grej man fick ställa in. De hade bokat flygbiljett och bokat bil och allting och sen bara <kör> fick de magsjuka tidigare på veckan. Bara, ja, men det är lugnt De skulle inte komma förrän på lördagen. Mm. Men sen deras son, Atso, du vet han... Släppte inte ja, men han pignade inte riktigt nej. till sådär. Så de gick ju till läkaren med honom. Och Då hade han full-blown öroninflammation. Oj. Så han, då han fick ju inte flyga då. Liksom. Nej, men de fick tillbaka pengarna på flyget. Bilen fick de inte tillbaka. Men det är ju inte hela världen. så. Men då bokade de om i alla fall. Så de kom till oss och vi hade supertrevligt en, en helg. Men sen på söndag, då börjar ju Maria redan på morgonen. bara... känner mig lite konstig då. Mm. Man bara... Holy shit. Men sen käkade hon och sa men nu mår jag väl lite bättre. Så Så jag var väl bara hungrig. Så vi tänkte inte mer på det så gick någon timme. Hon igen. hon igen, du vet. Mm. Man vet det när man börjar skaka lite så på huvudet. Då vet <hör> bah, man att nu är det på gång. Bah, am, fan, jag mår inte riktigt bra. Så. Mm. Och finnarna bara, you look kind of pale. <hör> <hör> och de skulle ju precis åka hem. De bara, bara typ packade och <hör> Var Getting de, out of here. Var de från Finland eller från, eller från Texas? You look kind of pale! <laughs> Damn. Let's get out of here tex bitch! texas <laughs> Nej men du vet, och Maria, jag bara såg ju på henne. Alltså hon var ju, hon bara smälte ju in i väggen liksom. Ja. Oh. Och sen börjar hon ju spy. Och jag och grabbarna, du vet, vi bara... Backar <laughs> ihop? Typ bara låste in henne i sovrummet. <laughs> Det är typ som i en zombiefilm. Ja. Bara, She's infected! Ja, Back precis. Get Take her in! Out, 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 out of here! <laughs> vet. Stängde dörren, Kill it with fire. ställde grejer liksom, bara utanför dörren. Så bara knackade på, det. Typ. bara ja, du får komma och hämta det här nu. Ja. Ja, så bara såg man en hand, typ. bara <skratt> <skratt> tog in glas eller vad det nu var man in också. Det var ett mörker där inne också. Bara. Cola, glass. Det är ju fördelen nu när man har två toaletter. Mm. Det var ju bara, bara rödkryssade <laughs> Liksom dasset så. Bara <laughs> <They're not open. laughs> ingen gå <go> in. <clears throat> alltså, du vet Jag och grabbarna vi lät ju henne vara där, vi servade henne med vad hon behövde och sådär. Ja. Hon låg ju och sov och så. Och ni kände ingenting då? Liksom. Kände ingenting. Sen på kvällen när jag lägger mig, och barnen lagt sig, så uh, ligger jag upp och kollar och bara fan vad gött. Jag är lite själv, satt på. En god serie. Maria skickar snaps från <laughs> rummet, jag är <skratt> ensam. <skratt> ja men typ. Men då började jag känna li alltså lite konstig i magen. Men så bara, ja, men vi har ätit mycket i helgen och det har varit lite alkohol. och Jag hade käkat precis en stor skål med chips. Uh -huh. Tänkte inte mer på det. Och sen <skratt> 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 drar det igång. Då, Love vaknar så jag går jag och lägger mig med honom. Och sen vaknar vi typ två eller någonting. Och bara kör. In på toan. Du vet. Men jag får ju alltid Jag får ju dubbelpipig ja. magsjuka. Ja. Ja. Så jag sitter på dasset med hinken och bara spyr och skiter samtidigt. Och ni vet ju hur jag låter när jag spyr. Alltså det, ja. Ja. Nej men alltså, du, du vet Man kunde tro att det var att de spelade in oh! den nya versionen av Exorcismen. Inne på toalett, inne på våran toalett. Ja. Och man bara sitter där och skakar och svettas. Ja. Och liksom, det bara rinner nu. Ja. Men, men, men det som är så sjukt när man är magsjuk, det, är typ, det finns ju inget ställe som är skönare att ligga på än nej, nej. Du kan ju somna där sen. Ja. Det är alltså, just ligga på så här mm. varmt kakelgolv ja. är typ fan så mycket skönare än att lägga sig i sängen. Så fort man lägger sig i sängen ja. så bara snurrar det. Och när man har liksom spytt klart, när den omgången är över, mm. precis det ögonblicket när man mår hur bra som helst. Mm. Alltså den känslan är också... Man, man har aldrig mått bättre Nej. än de 20 minuterna. Typ. och, och men sen det, kommer det igen. Men det mm. som är det värsta med det här, då när, jag, när jag fick min dos, det är ju det här att... Jag blev helt fucked up. Liksom. Mm. Jag bara sov, vaknade, sov. Mm. Alltså jag visste knappt vilken dag det var. Mm. Och sen dagen efter var jag rätt utsliten. <laughs> Men sen då så började jag och Maria pigna på oss och liksom barnen var pigga. Mm. Tänkte bara, ah, gött, vi ska ju åka till här, liksom. mm. på helgen. Där. Sen på onsdagen <laughs> vaknade Love igen på natten. Av någon anledning så somnade han mellan oss, han ville ju inte lä lägga i vår säng. Mm. Men just den natten så ville han ju sova in hos oss. Och sen var det också, mitt i natten, bara vakna. Exorcisten baby. Blur. Tre snabba, <laughs> rätt i sängen. <laughs> Ska, ka, ka. Och upp, ja ni vet ju det. Bara ja, upp och ja. dra av allting. Ja. Och så går man då och är lite illamående. Mm. Mm. Och då, känner man inte, då tänker man så här, kom, får jag, det, är det på mig igen nu? Ja. Liksom, men, ja. Men sen är det ju också med... Sam hade ju inte fått det. Och han är ju lugn för han fattar ju det här. Ja. Att nej men jag tar hinken. Mm. Och han går runt med hinken och vägrar släppa den. Liksom, så att han kan springa till i Men det är lugnt. Men Love, Nej. Du vet, han, han vill inte spy i hinken. Sp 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 så han bara spyr. Och det var ju på mattor och du vet. De bara, <här> Men du vet, han blev över och så bara gött. Nu. Och sen drar ju Sam igång. Ja. Så alla fyra liksom, fick den här. Men positiva då i all misär ja. är ju att ni inte fick samtidigt alla. Ja. Det är ju mm. inte... Nej men man tänker, tänk att vara ensamstående. Ja. Du vet du har tre unga typ. Mm. Nej. Och du får magsjuka. Mm. Och du, alltså, du kanske får en sån riktig... Käftsmän. Liksom Ja med den, den här riktiga kalisi mm. mm. vinterkräksjukan. <laughs> ja. Du vet du, är bara så, du ligger som ett jävla russin på golvet. Ja, jag vet. Och vet inte om du ska överleva. <laughs> så har du tre ungar. Du, du vet Det du kan inte starkare. ta hand om dem. <laughs> Nej. Jag fattar inte. Nej, men alltså, magsjuka har ju varit min största farvåg mm. när jag mm. när, sen Doris kom. Det är det enda jag varit livrädd för. Ja. för jag... ja, men det blir så okontrollerat. Alltså, man kan inte... Ja, och speciellt när de är så små. Ja. Ja. Och, och Doris har ju klarat sig, tar i trä, eh, från att vi har, vi har liksom inte vabbat alls mycket, sen hon började förskolan. Någonting. Det har varit någon gång då och då. Men det kanske har varit men Vi har klarat oss sjukt bra. Mm. Och nu i söndag skulle, skulle vi åka till Sälen. <hör> och Vi hade packat allting och jag har gått ner till bilen med allting. Jag till och med monterat upp en eh, DVD-skärm som hon kan sitta och kolla på i bilen liksom, på väg upp. Allting liksom kirrat klart. Och sen på natten då, mellan lördag och söndag, mm. Så vaknar man ju av att hon bara sätter sig upp och kräks i sängen. Mm. Mm. Och jag bara, fuck. Men jag har nog aldrig varit så... Jag trodde aldrig att jag skulle vara så Så skärpt mm. i det läget. Nej men man har ju inget val. Nej, nej. måste ju. Men jag bara... För, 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 kräkningar och sånt. Det är det värsta jag vet. Jag hatar ju spyor. Mm. Det är det liksom... Nej, usch fy fan vad hemskt det mm. och, Men... <coughs> och just... Och och se sitt barn kräkas. Ja. Det är nog bland det hemskaste jag sett. Mm. Men var alltså... glad att ni var två och vi mm. tackla den första ja. kräket. Jo, men det som var, vi var sånt jävla team jag och Elin. Mm. Det var liksom, hon tog Doris, jag sprang och hämtade hink och så satte vi och liksom, mm. och sen så vaknade hon ju en gång i timmen och kräktes liksom. Mm. Och det var ju, det var ju inte överdrivet mycket kräks, men, men hon spydde liksom. Mm. Och då tänkte vi, gött magsjuka så fick vi ställa in sälen då. Mm. Tänkte vi, ska vi... Sen på... Vad heter det på? Vad, heter det, vad blir det för dag då? Ja men söndagen så. Hon, hon kräktes liksom ingenting på, på söndag dag eller någonting sånt. Det var natten mellan lördag och söndag hon kräktes. Sen så var allting bra. Sen, eh, vad blir det? Ingenting på måndagen. Men på... På då så var jag hemma och vabbade, för jag skulle egentligen haft semester men jag fick ju, vi fick ju inställning in den semestern så jag tog en vabb istället. Och då var det liksom så här, tänkte jag tänkte ja, att hon har inte kräkts sen i söndags, ja, men då kan hon kanske gå till förskolan på torsdag i alla fall. För då har det ändå gått över 48 timmar utan symptom. Men nu är det så tisdag morgon, satt och käkade frukost och spydde. Mm. Vad fan, okej. Okay. Och, sen så, och Där är det så svårt det? också för då vet man inte om det är att Nej. de har inte fått i sig så mycket mat Nej. och sen när det kommer in då kommer det ut igen. Ja. Det, det behöver inte vara magsjukan men man blir ju ändå liksom... Mm -hmm. Och sen, ja, visst. Och sen så var man ju helt... Man var helt paralyserad. Typ, där ändå. Man kan omkring på sin vakt hela dagen och skulle kräkas en gång till. Man fick typ punkmarkera en. Ja, man går ju runt med ja. hinken efter. Ja. liksom. Ja. Mm. Och sen eh, var det ingenting på tisdagen. Eh, Mer. Sen så på kvällen så jag tänderna och ja, då kräktes hon igen. Mm. Och sen kräktes hon en gång till när hon, hade lagt, när hon, hade, hon vaknade upp och kräktes. Mm. Jag tänkte men fan, vilket, att det kan vara sånt jävla glapp. Ja, och jag visst. och Elin har inte känt någonting. Mm. Vi har ju inte mått illa, vi har inte känt någonting utav det. Och jag menar, hon har ju varit i våran fan, Det är inte så att man låser in ett, en ett och en halvåring, här kräks nej, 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 inte liksom, Man har ju henne på sig hela tiden. Mm. Men vi har inte känt någonting. Nej. Och nu har vi inte på, Ja, sen, sen i tisdag kväll. Då, mm. egentligen. Och behållt maten, hon har inte ätit speciellt mycket, men hon har druckit mycket vätska. Mm. Såklart, såklart. Men... Vi får se om några dagar, om, bara, om det kommer hem till oss. Jag, jag, ju, <laughs> jag är ju immun, tydligen är man ju. Någon, några veckor. Ja. Tydligen. Ja. Men man vet ju inte. Nej, nej men för varken jag eller Elin, jag och Elin brukar få det. Nej, men jag, sen, inte, jag har ju inte haft vinterkräksjukan på säkert tio år. Mm. Eller kräksjuka ja. på i alla fall tio år. Gink, inte och inte Elin heller. Nej. Men <laughs> och, det, jag pratade med en mamma i, i Mosse på förskolan för de hade ju också haft eh, samma vecka som vi hade. Och vi har lappar också på vår nu. Att, eh, mm. ja. Men grejen var ju det att det var ju hela småbarnsavdelningen var ju utslagen i ja. Mm. Magsjuka. Ja det har varit hos oss också. Det ja. helt, helt jävla galet. Ja. Men just det här med första, för jag har ju också varit såhär supernojig för den här första magsjukan. Mm. Och jag fick ju ta den då Maria jag jobbade ju natt på den tiden. Ja. Och jag hade precis gått och lagt mig. Så hör man bara <laughs> Och jag bara, vad var det som lät? Bara shit, han har spytt. Man bara öppnar upp det det bara kräks överallt. Lunga. Och stackars samma, Och man vill ju bara backa och stänga. Nej <laughs> äh, men du vet, åh, det är så, det är ja. så jobbigt. Mm. Mm. Och man bara lägger dem i soffan. Bara, jag tror jag la ut såhär, fem handdukar över allt. Ja. Mm. överallt. Överallt så. Och man bara tvättade och tvättade hela natten man vågade mm. inte somna. Nej. Men det var ju som så, en sån här, du vet, The Last of Us. Man <laughs> typ bara, bara <laughs> låg vid, <eller> med kniven. <laughs> Minsta lilla... Bara. Ja visst, det var ju så. Alltså, jag <laughs> jag, låg, jag låg, ish med typ hinken i handen. Ja. Såhär och bara väntade på att det skulle hända någonting. Så, bara så fort hon rörde på sig så bara ja. av ren automatik så bara kom ja. hinken upp. Så. Men ja. det var sam liksom. precis samma som med mm. Doris. Det var den första gången. så gick det typ en dag. Mm. Och sen var det typ kvällen dag två. Ja. Då kräktes han igen. Mm. Så jag vet inte. Jag, jag kom på en bra, vi har ju haft två gånger mm. nu med Charlie. Och nu sist var ju också för, ja men nu när alla hade för någon månad sedan liksom. Sådär. Men då kom jag på ett, ett litet lifehack. För, för jag blir också så här ganska känslig av lukten framförallt. Mm. Och han spyr till, Han spyr jättemycket under liksom några spyningar. Sen är han lugn typ i ja, men lite samma då. Så, att, så att det är väldigt koncentrerat när det väl sker. Mm. Eh, men då kom jag på att det var skitbra att kunna ha honom över, eh, över bara. Och Då visste jag, då, kände, för då hade jag han liggandes på Magen på min arm så. Det var ju ganska jobbigt efter dem, men så fick han vara där. Och Så satt jag på toan bara. Så, så satt vi där inne liksom. Och Så kände jag att ja, nu, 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 nu. krampar lite magen magen på honom. Så bara, ja, luta lite. Så bara... <skratt> <skratt> jag, jag, det var ingen idé att spola i För Det bara fyllde upp typ, badkaret. Ja, helt... <laughs> fyllde upp badkaret skönt 80 kubik. För då visste jag ju det sen att, att ja, men nu har någon, någon spytt här i 20 minuter. Liksom, typ. Ja men då är det ju klart, liksom. tvätta av eh, och sen så kan han gå. Då var var han han typ, ja, han var ju liksom, Man blir ju matt såklart efter mm. att han har spytt. Men då visste jag att ja, man kommer klara sig liksom ett tag i alla fall. Eh, sen spydde han ju i sin säng och sen i vår säng också. Ja. Så det var ju inte helt sådär, men, men just där var det ju väldigt... Men just den här grejen som säger alltså, när de själva <laughs> fattar. Mm. Det är ju hemskt alltså. Ja, för, man kan jag, inte trösta jag, dem heller. Nej, nej, liksom, det, går det går inte. Heller, inte. För de har aldrig sett en så förvirrad blick. Nej. Vad är det mm. Som, mm. som händer? Vad är det som händer? Och just det här, alltså när småbarn små kräks, när det bara kommer så här mm. det, det är ingenting. Nej, nej. Men just den här... Det är ju ett överskott. Det här liksom, vad ska man säga, pumpandet. Mm. Och speciellt när det bara kommer, En man galla. Ah. Det vet man ju själv jag ont det gör att spy det är det värsta som finns. Ah. Och bara ser när hon liksom bara... Hon ah! låter liksom som Marcus Samuelsson när han ska lyfta skrot. <laughs> bara, <laughs> Och bara kom, mamma, lilla tjej. Vad är det som händer? Mm. Och hon bara tittar på en precis som mm, det ont. Ja, det är ont. Jag ja det är klart det gör ont gumma. Ja. Nej, Det är fruktansvärt. Ja. Och så kan man inte göra någonting åt Nej. det heller. Det måste bara komma <här> precis. av sig själv. Det måste du. Nej för fan. Nej, nog snackat om kräksjuka. Ja. Ja. Nej men vi bestämde ja. ju att eh, nu har vi ju pratat om eh, äckliga och jobbiga grejer. Men vi skulle ju vi skulle ju ta lite äh, återblick. Det så mm. vi om ja. Mm. Mm. Nu så här efter ja, det här jävla skit, skitvärlden vi lever i. Ja. Ja. Får, vi Får in lite positivitet och lite... Ja, men, finns det någon positivitet? Det ja, tänkte jag säga det med. Ja. Nej, men, helt ärligt. Du menar just nu? Nej, men, ja, precis. Jag menar, vi, vi, har, ja. vi kommer från en pandemi. <laughs> ja, ja, mm. ja. In i ett som äh, har satt, halvt världskrig. Ja, men, som har satt spår mm. på människor och liksom hela världen. Ja. Mm. Och vi tacklade den här pandemin. Mm. Alla på olika sätt. Liksom. Vissa får ju, fick ju givetvis jobba på sitt jobb som vanligt och andra kunde jobba hemma. Mm. Men nu när man, liksom kollar, man började kolla lite i backspegeln på pandemin mm. och liksom, det började bli lite mer normalt. Människor började, liksom, man började känna lite hopp igen mm. över livet. Eller över världen kan man ju säga. Ja. Ja. Och så bara det shit hits the fan! Igen! Ja. Mm. Jag menar fan det är ju katastrof! Ja. Som ja. det är nu i ja. samhället och världen. Ja. Uh, ja. Och uh, jag läste så senast igår, då hade de släppt någon ny eller om förrgård, någon ny rapport om klimatet också. <håll> och det vet vi också, det är åt ja. det går ju inte. helvete. Men då sa de att det finns en ljuspunkt och det är att det, de åtgärderna vi gör, eller liksom som många stora företag nu har liksom börjat göra, ah. omställning. Att det börjar ge effekt. Eh, vilket innebär att det går att liksom backa lite. Mm. Eh, men det måste ju öka i takt mer. Eh, alltså det måste gå snabbare. Ja. Mm. Eh, men liksom innan har det varit så här. nej det är kört ändå. Liksom. Det är bara ja. kör på. Men, men det men det en hörde... liten gnutta hopp. Liksom. Jo men det jag hörde nu senast, där uppe, isen, vad heter det där uppe? Ja, permafrosten. Ja. Ja. Att det liksom börjar tina nu. Och, Hur mycket ja. sjukdomar finns inte där? Ja, mm. och Tydligen så överlever ju alla de här viruserna och alla bakterier som nu börjar vakna till liv. Mm. Och då är det ju också någon jävla forskare som har plockat hem någon jävla zombie <laughs> äh, virus ja, vi och ja. väckt till, li till liv i något äh, laboratorium därvid. Ja. Ja, alltså, ja, ingen... Helt ärligt, vad kommer komma äh, liksom, nu äh, på nyheterna nästa gång? Mm. Äh, äh, ja, labbi, bla bla bla, någonstans där det har läckt ut. Det här viruset är på fri fot här nu. Ja. Mm. Och det är ju det, precis det som är problemet att man man vill ju förstå vad det är, och därför måste man ju då. Men sätt upp något labb där då istället. Ja, Ta det, det, det inte ju. till civilisationen. Liksom. Nej. Sen alltså. är det ju jättetråkigt, jag hörde någon podd om det här just att för det har ju föregått ganska länge, det här just att permafrosten mm. eh, eh, smälter. Och Tydligen är det, och det har varit ett jätteproblem, för det finns ju fortfarande liksom urbefolkning som bor och små samhällen. Och de drabbas ju stenhårt. Mm. Eh, men det de säger då är att skulle någonting liksom komma fram där som är liksom farligt, verkligen döda människor. Och ett virus. Och, eh, ja, Det sorgliga är att förmodligen de som bor där omkring mm. kommer dö, men det kommer inte kunna sprida sig Nej. eftersom det är så distans. De till... kommer köra en sån napalm ja, Men Det blir som att få en parkeringsplats av hela Arktis. Liksom. Ja, men det är ju alltid någon som sl slinker igenom. Det är bara att se varenda zombiefilm. Ja, ja bomba, men det är alltid någon ja, ja. som lyckas krypa iväg någonstans. <laughs> av tryckvåg. Ja. <laughs> Över gränsen liksom. <laughs> oh shit, I made it! <laughs> Även Helt ärligt, alltså, ja. man blir sådär. Jag menar... Ja, alltså... Ja. Det, men, det, det, men, det, men nu ska ju också matpriserna stabiliseras. Det var på tiden. Jaha, efter de har sugit ut eh, <laughs> hela... Ja, nej men De har ju gått ut med det att nu Troligtvis kommer det bli ett matkrig framöver. Jo, men Det började ju med en viss eh, tysk, ja. tysk eh, affär. Lidl. Mm. Visst ska jag inte göra reklam för dem? Nej. <laughs> Nej men det, men alltså, jag tycker det är, det är ju precis så man måste göra. och Då måste ju de andra följa efter. Mm. Ja. Så att, och Det är ju fler som har följt efter nu. Men samtidigt var det, ju, jag läste något inlägg, någon nu vet jag inte vilken butik de hade varit i. Mm. Men jag menar den här personen skulle köpa två paprikor. Mm. Och det skulle kosta 50 spänn. Ja, för styr. två paprikor. Det är sjukt. Ja. Det är Men så samtidigt är det ju också så här. okej, okay. okay, de höjer priserna. Mm. Men då måste... Alltså, vi, kan, vi kan ju inte gå och köpa paprikor för 50, 50 kronor. Vi kan inte gå och köpa när det blir orealistiska priser. Nej, så länge vi inte får mer pengar i plånböckerna. Precis. Men då måste ju... Människorna måste ju ta... Då ba, nej, men, visst, jag är sugen på paprika mm. men jag köper inte det för det är för dyrt. Nej, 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 precis. Men så länge folk köper det, ja. då kommer ju priserna vara. Ja. Men om man bojkottar? Men det är också svårt för att om det är färre som köper, å, å, då nej. blir priset ännu dyrare. Ja. Ja, fast de kommer ju inte kunna sälja någonting. Nej, men de det... måste ju, de pressar ner För det är ju ingen som vill sitta med lag, lagerhållning. Nej, men, men resultatet blir att de köper in mindre mm. och det som och då det kommer blir, in det blir den. dyrare. Jo, för att det inte det... finns efterfrågan, men det ska ändå finnas i typ. ja Men, men det, fin... men det blir ju en paradox lite, men jag förstår ju exakt. Jo, men det är ju längre fram i framtiden. Ja. De har ju fortfarande stora lager ja, som ja, ja. Måste, de måste bli av med först. Precis. Men, jo, men äh, så är det Men det är ju... Den här inflationen som vi har haft nu har vi ju aldrig varit med om. Nej. Alltså Det är ju helt sinnessjukt. Jag tycker vi, vi får skaffa Onlyfans istället sälja oss lite. Så man ja, får in det lite. är väl det som man får göra. Jag jag så, så, har ni sett alla. den förresten, dokumentären om äh, Pornhub? Nej, men jag har den på min Money lista. Money shot. Se den. den, den är väldigt... Äh, var Finns Netflix eller? Äh, ja. Ja, vår nej ja, precis Netflix produktion. Mm, mm. äh, den var riktigt <laughs> bra. Just för att de tacklar ju flera Problem då. Jag ska, ju inte, liksom, jag ska inte avslöja hur den är. Men, men, då vill jag, ju lite så här, då blir jag ju nörda ner mig lite i... Som ja, Och bör. Alltså Pornografi då, på internet. Vad, hur mycket tror ni att eh, eh, porr står för eh, om man pratar datatrafik på internet? Oh, det är ju extremt högt. Det måste ju nästan vara ja, över, 50%. över 50%. nej så mycket är det inte. Okay. Det är Ungefär 30%. Okay. Jag tänkte det var mycket mer. Men alltså, om du bara tänker 30% av allt ja, som finns är på internet. Är extremt mycket. Mm, allt är pornografi. Mm. Alltså Det är ju hur mycket som helst. Mm. Ja, det är det. Och, och det är roliga med just Pornhub då är att de har ju varje år en gala, typ som Oscarsgalan. Fast för Pornhub. Mm. Där de liksom så här presenterar varje kategori, får pris då för... Årets nykomling. Ja, ja men det finns. Årets nykomling, du har ju ja, men alla liksom fetischer och alla Årets kategorier. DP. Ja. <laughs> <laughs> Årets DP. Årets kamchat. Yearly gram. <laughs> <laughs> I det här då, då presenterar de också sina siffror. Dick of the year! <laughs> Och det är också sådär ganska, jag tror vi räknade That's a huge ut det. Bitch. Vi kollade här på kontoret hur många <clears throat> videos som laddades upp under nu var det nu 2019. Så slog vi ut det på, om det var typ så hundra videos, hundra videos varje minut tror jag. Som laddas upp på Pornhub. Bara, nu pratar vi bara på. I minuten? Ja. Det är ett par per dygn. Ja. Eller ett par, det är en jäkla massa. Och ändå kan du tänka dig då att alla då som är... För grejen med Pornhub nu då, och det ser ni om ni ser den dokumentären, det är att du måste vara verifierad för att lägga upp innehåll. Mm -hmm. Och Det betyder liksom att då vet de vem du är om du laddar upp någonting som inte är ditt till exempel. Mm. Uh, Men är det ungefär samma verifikation som när du skaffar ett YouTube-konto? Nej. Du måste skicka du skickar bild på ditt pass, Uh -huh. sammans med dig. Du liksom får du att skriva under. Alltså det, så Det är väldigt liksom, eh, ja, kontrollerande. såvis Och När du också har gjort det, då är du en creator. Och Laddar du upp eget material, alltså dig själv. Och, och det, kan ju vara, det är ju många som bara laddar upp när de sitter och kör lite dirty talk. Liksom, sådär. Eh, och Då kan du tjäna pengar på det. Och eh, Det är ju väldigt många som tjänar pengar på det. Kan men alltså jag, alltså det finns ju sjukt många subgenrer ja. eh, som folk tänk, tänder på. Det räcker, du skulle ju i princip kunna skaffa ett sånt där konto, börja filma dina fötter typ. Mm. Ja. Och bara vicka på tårna i 43 sekunder. Så du behöver ju inte vi, ens visa ditt ansikte. Nej. Nej, nej, nej. Jag menar, vad fan... <skratt> <skratt> nej, men varför, var, egentligen, varför öppnar man inte ett OnlyFans-konto? Ja, testa? Nej men vad jag kan väl stå där och vresa röven lite? <laughs> Nej men du, grejen är att du behöver inte ens göra det. Det räcker med att du typ... Att du filmar dina fötter och vickar på tårna. Ja. No, någon som stora pengar på det. Någon skriver get a video of you, knee cap! Vis, visa dina smutsiga kassar. Eller typ, ja men är det så här, <laughs> för det är är... I got it uh, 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 <clears throat> Det sjuka är, det såg ju jag någon sån typ, om det var outsiders eller någonting för många hennes år sedan. Då var det ju någon som var fotfetisch. Mm. Och det är extremt stort. Ja. Så jag menar, okay. och den snubben, eller nej, det var en, ja, det var en, snu... en kille och en tjej. Mm. Och De filmade då när hon tog på sig ett par strumpor mm. och svettades i dem en dag på jobbet. Ja, och ja. Sen tog hon av sig dem då framför kameran. De här har jag haft hela dagen. Och så hade de en live aktion mm. på de här strumporna. Ja. Och de gick ju för jag vet inte hur många hundra mm. dollar de här jävla strumporna gick för. Mm. Men fattar du? Jag, jag såg, det var också någon så här liten dokumentärfilm om en tjej. Hon hade nog också Onlyfans säkert. Ja. Och hon, alltså Det var inte bara det att hon sålde bilder och videos. Alltså hon sålde allt som hade med henne att göra. Mm. Alltså folk betalade typ för... naglar och sånt Ja men typ för naveludd, <laughs> ja naglar, eh, typ tops. Alltså hon spottade i en... Hon fes i typ en burk och, och skickade i den. Alltså hon sålde allt. Ja. Var mitt gamla toalettpapper? Typ bara, shit var någon men, som vill men, ha det. Men är, det inte, är inte det någonting då som egentligen är ganska underbart också med internet? Jo. Att det finns ju folk som har alla typer av böjningar ja. och de kan få liksom utlopp för det. Ja. Utan att egentligen skada någon ja, men framförallt. Hur, men också... hur det kan träffa ja. en och samma person. Ja. Ja. Det är också jävligt märkligt. Mm. Att hon Visst, det är ju jättebra att hon får en stor business. Ja. Men hur, hur fan lyckas hon träffa att hon, hon kan sälja allting? Nej, det är precis. Typ. Ja, det, mm. det är skickligt. För oftast brukar det vara väldigt inriktat. Ja, men det är fötter ja. eller ja. Det är, alltså så. Det är en ja. per person. Mm. Men hon hade liksom hela spektrat. Mm. Ja, ja. Det var liksom allt möjligt. Hon måste ju känna multum alltså. Ja, det gjorde hon ju. Musik. Men, och det är ju sådär, samtidigt så är man ju inne då i, det tänker jag på ofta när jag åker bussen på morgonen sådär. man sitter där och liksom, alla, det är ju aldrig någon som är glad. Mm. Det kan också vara för det är tidigt på morgonen då, men, men, men så här, häromveckan så blev det sån, det, bara, det förgyllde hela min dag. Mm. Kom det in en, stannade stanna bussen, var ja, men det var vi var vid Ekhagen centrum eller någonting. Om kommer in en dam och hon är 45-50 kanske. Bara. Dam? Ja. Ja, Fan, jag... Nästan jämn gammal snart, men någon som är 40, helvete. <laughs> ja, men jag får relatera till mig själv då. Kvinna. Eh, dam. Och så kommer hon in och så har hon en cykelhjälm på huvudet. Eh, så. Och först så tänker jag att hon ja, okay, kanske där ner dit och sen liksom ska ta bussen då för att det är för långt. Jag vet inte. Men hon sätter sig, så sätter hon sig liksom mitt emot mig. Typ så, här. Och så sitter hon här. Och liksom, bara här. Och sen så får hon för att hon ska ringa ett samtal på Facetime. Och sen när hon tar fram mobilen, då och det här är, då har vi ju suttit ett tag, liksom. då får hon fram bilden på sig själv. Och Då ser hon att hon har cykelhjälm på. Och Då tittar hon så här. Och de flesta då i det läget hade typ bara oj vad jäklar. Så tar den och sen så bara ja, tjena tjena. Så här. Men hon typ ser den här och så bara <laughs> Jag har cykelhjälm på huvudet. <laughs> Jag var runt rymt från någon anstalt eller? <laughs> och så ringde hon upp sin kompis då. Och hon börjar skratta. Alltså hon fastnar i någon typ av loop att mm. hon har cykelhjälm på huvudet. Så hon skrattar ju hela vägen ner till juniporten. Sånt asgarv. Mm. Och sådana här gött också så det sprider sig i bussen. Så typ det kände, nu var det inte så, men det kändes ut som att alla ändå... Liksom, alla hörde ju vad som hände och såg vad som hände och tyckte det var kul. Och man satt där själv och bara, ja ah, ah, det var skitkul. <laughs> och sen var det ju hela den dagen, och gick man runt och bara, ja, oh, gött det var. Mm. Och bara, istället för att skämmas över det så bara skrattar hon. Ah, det var så himla gött. Sånt, sånt där gillar jag, liksom, så här små guldklimpar. Men samtidigt, det är ju så, man måste ju försöka hålla liksom humöret uppe. Ja. Mm. Alltså För jag menar, alltså vi har ju det bra. Alltså, ja, ja, ja. Vi har det tryggt och liksom så här liksom. Men det är just det att ju. det matas ju. Det har varit lite för lång, för många år nu mm. av negativitet. Ja. Mm. Och just att det, det liksom gick och så gick det upp lite och nu är det liksom negativt igen. Lite att folk vågar kanske inte ha förhoppningar längre. Eller lite så här att för det har varit lite så här ja, kurvigt och så tänker man att ja, nu känns det lite bättre, än. nej nej nej. men nej, nej. ska jag må dåligt. Ja, men samtidigt så vi, vi, vi måste ju, vi, alltså, vi måste ju ha i bakhuvudet också att så som vi kände till hur det var, mm. så kommer det ju aldrig bli igen. Nej, nej nej. Alltså, allt alltså kommer ju Det kommer bli bättre, mm. men det kommer jag aldrig bli så bra som det, nej. det var. Troligtvis nej. inte, eller det kommer det inte bli. Nej, precis. Uh... Det är ju bara... Jag vet inte, vi, ja, vi får klippa lite i det här sen för det är jävligt mycket negativitet ja. Men jag har en annan eh, rolig grej. Vi har ju åkt iväg, eh, vi har varit i Florens. Just det. när ja, du var när, när vi var på eh, när vi var på Ja, jag var ju tvungen att dissa er där. Mm. Eh, och eh, jag hade ju en, en ganska bra plan för det här. För vi vaknar upp på, eller på kvällen innan vi ska åka, då hör en medarbetare av sig i chatten. Tänk, vänta, så tänkte du skulle säga att då berättade jag för Johanna att vi ska åka till Florens. <laughs> ja, <visst>. <laughs> han <laughs> han var det, det var en grej. <laughs> han hade inte förvånat mig. <laughs> ja, det hade kunnat vara så. Då skrev han i chatten. Och då är det, så här att vi, det är alltid dubbelrum då, när vi åker mm. iväg. Och då visste jag att ja, men jag, jag kommer sova med honom, mm. för det gör vi alltid på våra resor. Då hör han av sig och säger att, Kaskadsby är hemma, jag får stanna hemma. Fuck. Och jättesyn om honom, för han verkligen han hade ju packat väskan en månad innan liksom, och ställt fram allt framför mm. dörren. Alltså, han, var ju, ja, så här, han hade ju sitt schema. Liksom. Och det, ja, så det var jättetråkigt. Men då kände jag också, gött. Själv, på ett hotellrum, över helgen, jag ska sova! <laughs> ja, men det, men det tänker ju så här. Ja, ja, ja. Inga, inga barn, inga, inga ansvar överhuvudtaget. Bara kan, liksom, ja. vi kommer dit, eh, börjar på flygplatsen. då. Eh, jäger, öl. Ja, Såhär gött. Kommer... Att, du, att du ens vågade. Ja, då kände mm. jag typ, att ja, jag måste, vi får ta det lugnt. liksom. Men, men det ska ju ändå... Det ska är, är ju en... Liksom, ja... Men det är ändå kul. Man ska ha kul liksom. Mm. Ja, så körde vi det. Kom dit och sen gick eh, vi ut och tog eh, lunch där. Och så är det ju nu är vin och sen det liksom i, i Italien såklart. Och så lite vin sådär. Och sen, ja, och sen på kvällen, ja, vi måste, då måste vi gå ut. Eh, och då går vi ut kan man ju säga på riktigt. Eh, det, var, eh, ja, det var mycket <laughs> alkohol. Och första natten kommer jag hem eh, vid fyra. Mm. Lägger mig, lägger mig i, med typ kläder och allting, bara lägger mig i sängen. Bara somnar. Eh, vaknar vi åtta. Bara, äh, frukost. Bara gå ut, ta frukost. Så här, ut och gå, ta promenad. Och Sen skulle vi hela dagen skulle vi på något museum, du vet, med någon guide. Så här. Jag var hur, hur pigg som helst. Jag bara liksom omfamnade allt så. Och Sen på kvällen bara, ja, nu kör vi! Sista kvällen. Imorgon ska vi hem. Nu ska vi ut. Nu ska vi supa. <laughs> vet, börja på restaurangen. Kommer dit, sitter med tjejerna då, på företaget. Ingen, så ställer de fram en sån jättefin 1,5 liters rödvinsflaska. Ingen vill ha vin. Ja, Några vill ha vitt vin. Jag bara, men den här då? Så är det en flaska på andra änden då. Och den tar ju liksom slut. Jag måste ju dricka upp den här. Så jag dricker ju inte 1,5 liter, men säkert en liter rödvin där. Men du vet, man äter ju så mycket hela tiden så man känner ju inte det. Och sen bara okej, okay. Nu ska vi gå ut. Bara gå ut på klubbar. Vad finns för klubbar? Ja, så går. så bara, var det någon som hittade bara, den, här, den här klubben. Ska vi gå. Klubb 21. Ja, ja, vi kör. Vi går. Och så. Först så stannade vi vid något ställe som höll på att stänga. Det var så Open mic night. Mm. Hyfsat brusat. Står en gitarr där. Går fram och börjar spela lite. Gjorde du det? Ja. Så kommer ägaren fram. Vad gör du? Jag Where are you from? I'm from Sweden. från Ah, Sweden. Uh, you know Lisa Nilsson? <laughs> uh, och var så här superfan av svensk musik. Så körde vi lite allsång där. Gick vidare till den här klubben då. För de öppnade lite senare. Kommer in där du vet, och beställer drinkar. Och bara så här, den, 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 Fattar ingenting om vart vi har hamnat. Och jag, vet lite så här, oh, men nu är jag för friskare och liksom. Men klubb 21, och, det är inte det en gayklubb? Nej, men och liksom så här, gå in och sen bara börjar de köra jag kommer inte ihåg vad det är för, för, för... Men det är så här goa liksom 90-talsklassiker. Så är det lite poder uppe. Jag bara, jag ska upp dit. Bara, Gå upp. Precis när jag går upp, då börjar jag ju YMCA. Uh -huh. Och jag bara, ja! YMCA! <laughs> Alla andra står på dansgolvet ser sig omkring. Och bara, Vänta nu lite här. Eh, det, är ju, det är bara killar här inne. Mm. Det är ingen av dem har tröja och de som har det har ju nätbrynga på sig. Och jag står uppe och blir så här, liksom, lite smek och rutan. Jag fattar ingenting. Så jävla gott! Det var, det var mitt livs bästa ja. natt typ, på den här klubben. Jag dansar och alkoholen flödar. Jag går fram till DJn och, och önskar någon ABBA-låt. Och då blev det ju såklart Dancing Queen, och jag ah. bara ja, jag fick en låt! Typ där. <laughs> och alla killar bara ja, yeah, att du, Att du kunde pricka så rätt med, med Dancing <laughs> ja. Queen där! Eller hur? <laughs> och liksom fattar ingenting! gå med hem, Vi kommer väl hem vid sextiden, typ, slaggar, sen upp vid tio, och då inser man ju typ vad som hände. Vad, vad, vad gjorde vi? liksom mm. ja, men Det var ju en, en gayklubb. Ja. Klubb gå 21. in på deras instagram, ju... baserad där. <laughs> vi måste stå bimlet, du bara står i vimlet! Ja, ni var med på bilden. <laughs> ja, för klubb 21 är ju, är ju, finns ju i hela Europa. Ja. Vi var, när vi var i Köpenhamn så var vi på Klubb 21 med ju. Det var ju ja, Gaysle med Det var gayklubb, ja. ju en gayklubb ju. Inte för att det är något fel med det. Nej, Gayklubbar är ju Jag vill också gå på Klubb 21. Det var ju det. Alltså, det var ju så sjukt gött. Alltså, det var liksom, alla var så sjukt trevliga. När ska vi åka till Köpenhamn och gå på Clubköp? Ja, men vi får göra det. Ja, det, nej, det var... Så jävla kul! Ja, det är dökul att gå på g -klub. Och Just sådana grejer kan, man ju, det kan jag leva på ganska länge mm. sen efter det. Mm. Men det, det liksom som slår mig mest är att så mycket alkohol. Mm. Skulle jag ta du vet, ett glas vin här hemma och en bärs, då ligger jag ju på rehab sen nästan. Mm. Men du vet, där vet, det är någonting det här med det är att det är, du äter så mycket. Är luften efter. och luften. luften. Kroppen ställde sig in på att nu är det okej. Okay, liksom. Nej, Det var en sån riktig... Så Där fick man ju mycket energi. Men jag tycker ändå, jag tycker ändå vi var ganska stöddiga när vi, när vi var ute senast. Mm. Typ en onsdag eller var det en torsdag? Ja. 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 Jag menar vi sög ändå i oss typ sex bäst. Ja, men det var, då var man ändå lite sådär... Ja. Men ändå när man tänker efter bara. Fan, det, det är ju, Allt handlar ju om sällskapet också. Givetvis, ja, ja. men just det Det var ju ändå en... Vi skulle ändå jobba dagen efter. Mm. Ja. Ja. Men ändå sög vi oss sex barkish, liksom Jag var ju inte jättesnabb på jobbet dagen efter, kan jag ju inte påstå. <laughs> var som en sen Ja, jag var lite bakis. <laughs> jag sa min, min chef kom fram bara. Vad är det med dig? Jag bara, e lite bakis. Fan vad gött! Sa han då. Så gick han fortsätta gå. <laughs> jag bara, nej, inte <laughs> ja, Men Jag vet förr så här när man var ute alltså, lite mer i veckorna så där, innan. Barn och sånt. Mm. Du vet, Det hände ju. Någon gång gick man ut samtidigt som vi kanske hade lite besök och sånt från olika länder på jobbet. Uh -huh. Och någon gång så hamnade man ju på Bongo, du vet en onsdag. om mm. <laughs> körde man ju lite disco där nere. <laughs> och då träffade man kanske på några norrmän i baren där nere. Det kunde ju bli där. Om man skulle jobba dagen efter. Representation. <laughs> Nej, men jag var ju inte ute med dem, det var ju bara att man lyckades tajma. Ja. Att de var ute och så träffade ja, man några andra så. kollegor. Sådär liksom. ja. mm. Men just det att man, äh, spelar vi ingen roll om jag drar två tequila här Nej. klockan 12 Och just det, jag ska jobba imorgon. Mm. Men det var ju standard för att vara ute. Ja, ja, ja. Men äh, just den här grejen, bara gå ut och ta några bärs och sitta och snacka. <laughs> det, är ju, ja, det är ju gött. Det klyscha klyschigt säga att det är underskattat men det är det faktiskt. För att det, det är såhär man tänker, ja, men det kan man göra när som helst, fast man gör det aldrig. Nej. Man borde göra det mer. För att det är ju, eh, sen ska man inte ta, ta, ta ifrån liksom, unsen av det så, att man ska göra det hela tiden. Men, men det, det ger så sjukt mycket att bara gå ut och vara liksom lite social. Mm. Det, nej, för det är lätt man hamnar i, i det här mönstret. Liksom, mm. Speciellt då med barn såklart. Mm. För det kräver ju sina rutiner. Och men så det annat. är ju lite så just... Det är ju så vi, vi umgås. Mm. Mm. Alltså alla som man umgås med, umgås man ju nästan oftast med. Att man dricker vin eller mm. öl eller så. Alltså det är, ju, ja, det är det en ju social grej. Sen, sen behöver man inte dricka ett... öl eller Nej. vin heller, men, men liksom det är ju i det sammanhanget. Mm. Det, är det ju men det är ju ofta som man ska träffa och säga att vi går ut och tar en öl. Ja. Man har inte setts på länge man sitter och tjötar. Liksom, ja, ja, det är ju bara så det är. Liksom. Mm. Mm. Eh, jag tänkte prata om en grej som jag, läste om här, eller som jag hörde om här dagen. Mm. Det är en ganska sjuk grej. Men eh, vi, vi är ju alla tobaksberoende. Mm. Nej, inte jag. <laughs> Vi, vi är ju alla tobaksberoende. Eller är det nikotinet? Mm. Men eh, vi snusar ju alla tre. Ja. Eh, men har ni någon gång varit så jävla sugen på nikotin? Att ni har tänkt ba, Fan jag skulle kunna mörda för en snus eller jag skulle kunna mörda för cigg? Ja. Mm. Mm. Har ni har gjort det eller? <laughs> Nå, Har ni mordhotat någon, någon <laughs> gång för att ni har varit så jävla sugen på sigg eller snus. Nej, inte mordhotat. Nej. Men, men, där, där är det ju liksom, man går ju inte över till galenskap. Nej. Någonstans säger det någon röst som säger att... Men, men det var en kille i Växjö faktiskt, i 20-årsåldern, som i februari oh, var om. så jävla sugen på sigg så han mordhotade sina morföräldrar för att de inte köpte cigg åt han. Men han är ju 20, varför ja. han köpte han inte Herre sina egna cigg? Nej, det, det kan man ju fråga sig. Jag, jag hade ju köpt dem, man var 14 liksom. Men är man så jävla korkad att man mordhotar sina, sina släkt, eller sin familj för att man inte får SIG så kanske man inte... Um, jag, jag tror han har större problem med nikotinberoende den här killen. Ja. <laughs> men kan man vara så jävla sugen på SIG? Nej. Nej men det finns ju inte en möjlighet Nej. i... Han är sjuk i huvudet bara. Nej, men alltså, det, det är ju inte så att han ska ha crack cocaine. Nej, precis. Jag menar, det är ju inte så att du kan gå in i en mataffär och står... köpa crack. Det står så här, en man i 20-årsåldern från Växjö hotade att döda sina morföräldrar om de inte åkte och köpte cigaretter till honom. Men då måste ju situationen vara att de bor fem mil utanför Växjö. Han har ingen körkort. Macken i byn är stängd. Ja. Han drog sin sista John Silver utan filter. <laughs> jag tror det måste vara något <gör> jävla män. Han har ju inte råd med John Silver. Nej men vad heter de här? Palmall. Han, han, han röker ja. väl LM eller något. Ja. Han, LM palmall. Vad heter de här? <gör> Riktiga jävla... Och han måste ha en kvällsig. Mormor, jag har ha Och det är, bara, det är bara macken uppe på samma kan på Växjö som <gör> Och de vill inte köra in för att Nej. Mormor är trött ja. <laughs> och morfar kanske har tagit sig en liten kvällsgrogg. Ja. Han kan inte köra och det mm. blir ett jävla liv. Hon är också typ 90 bast. Ja. Hon ska inte vara i trafiken Nej. Ja. Då, då kan jag tänka mig att han kan bli lite lätt, Man kan bli lite lätt stött. Mm. Men samtidigt så är det så. såhär, du överlever ju. Mm. Det gud, ja. För de, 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 de kanske inte gjorde det. <laughs> Nej, men sen samtidigt så är det såhär, du kan få tag i nikotin Överallt i princip. Ja. Alltså där ja. det finns, där du kan handla grejer. Mm. Liksom. Men det jag vill säga, det är ju inte så att det var liksom crack. Nej. Det är ju lite jobbigt att få tag i. Du ja. måste få tag i någon som säljer. Det är klart att det kan ta lång tid innan du får tag i någonting mm. kanske. Mm. Langan kanske är på bio. Svarar ja. inte i telefonen. Nej. Jag menar... Men det är ju så sjukt. Men det sjuka, han har, han har mordhotat sin, sina morföräldrar. Men det han är misstänkt för, är ofredande och för grovt ol olaga tvång. Han fick inte något från dem då? Då gick han ut på byn eller? Ge sig på Men bad. Ofredande? Ja. Mm. Han har ju mordhotat för fan. Mm. Han ska Men. väl vara misstänkt för mordhot? Men tyckte de att det var för hårt då eller? Är du förvånad i dagens rättssystem? Nej. Nej, men det är ju ganska konstiga åtalspunkter när han har mordhotat dem. Ja. Olaga tvång. ofredande. Ja. Men olaga tvång? Det låter ju typ påhittat nästan. Men det borde ju vara ett... Det känns som ett snällt ord för... Mm. för liksom... Du är dum i huvudet. Du ja, bara exakt. Inne. Ja. Ja, ja. Ja, det var en jävla märklig ja, historia faktiskt. Ja, så, så sugen kommer hon nog aldrig bli. Nej. Går och Nej. Och då. Nej men inte med tanke på att du bara kan gå ut så går du fem meter så du köper du liksom. ja. Nej men det, det, här måste ju, det här måste ju vara exakt det upplägget som du berättar. Ja. Jag bor ute på vischan ja. liksom. ja. Epan har gått sönder, nu var han ju 20 i för sig. Men... Han körde säkert epa. Säkert inget körkort heller. Nej det hade han ju inte. Han <gör> mordhotade dem för att de inte ville åka och köpa sig till honom. Han har ju säkert varit på LVU-hem eller vad heter det? Mm. Ja, och nu bor han och sina ja. morföräldrar ute i en skogsstuga. Ja, nu vet jag inte, nu, nu bor han nog själv. Säkerligen <laughs> från Lesbo. <laughs> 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 ja, men alltså, ja. Nej, jag alltså inte. Nej, det är ju riktigt rubbad den så. Alltså, ibland. Vissa människor alltså. Ja. Jesus Christ. <laughs> jag eh, läste också något annat crazy. Eh, det är ju ganska gammal liksom, nyhet, men tydligen, och det visste jag inte, men så har det varit någon grej att eh, eh, som folk har trott varit en urban legend. typ, Att mikro, den första mikron, alltså kommersiella mikron, eh, uppfanns för att man skulle värma värma upp hamstrar. Värma upp hamstrar? <laughs> okay. Det var ju jävligt specifikt. Eller alltså. hur? Vadå, efter man har badat dem? <laughs> Nej, men då, jag var ju bara tvungen, att, vänta nu, det här vill man ju, den här storyn vill man ju... Ja. Det här låter på. ju som NileCity. <laughs>, Marcus på <laughs> <laughs> Nej, men Tydligen så fanns det liksom en period när du var, <clears throat> det här var under 40-talet, liksom, om du var forskare, då var det ju det shit på den tiden. För att då var du inte så här forskare inom det här eller det här, utan var du forskare, då var det liksom var ö, öppet plan på mm, allt. Mm. Du kunde typ säga, nu vill jag testa det här. Mm. Ja, ja, men kör. Alltså, så här, det var liksom en, eh, eh, den eran. Och då fanns det en gubbe, då som, eh, eller en gubbe, det var väl flera, men de kom fram till att man kunde frysa ner hamstrar. Eh, ja, och, sen, och sen värma upp dem. Eh, och då levde de. Så du frös ner dem. Då tror man att nu är de död. Nej kunde kan du värma tillbaka dem. Problemet var att då hade de någon sån här blowtorch typ, Så <laughs> de fick ju brännskador och det var, inte oh, riktigt, det var inte så schysst mot hamsten. Uh -huh. Uh -huh. För de, det var ju så här typ att ja, men en av tio överlevde. Ja, men det var ju för att de brändes ihjäl. Liksom. Mm. Men det var det någon som kom på och bara, men vänta nu. vi vet ju att eh, eh, alltså röntgen alstrar alltså i värme. Mm. Och då, Redan då fanns det ju typ en lösning för det, alltså att man kom på att, att ja men det här kan man liksom värma grejer med. Så han bara, ja men vänta nu, om vi gör, om vi tar den här modellen, liksom, vi tar en sån här mega, megatron eller någonting, heter det Det är ju den här raden då. Och sen liksom bygger vi den i ett rum och så sätter vi liksom, ja men det kan nog gå. Vi testar. Så hade de ja som det här rummet liksom. Och så bara satte de upp, och, det, och han sa att ah, det var helt crazy. Vi körde ju på, testade lite effekt och sånt, och helt plötsligt började lamporna lysa. Och någonting <laughs> annat bara small. Du vet. Bara, kink, kink! Och sen bara, bara... Ja, men nu, nu har vi koll ungefär, frekvensen och sådär. Ja, men, ut med och då, lägg den här biten, och så testar vi. Så Jag tänker, det kommer en sån här isblock in bara, psh, <laughs> liksom. Och sen står man där och tittar. Turn it up, turn it up, turn it up. Uh! Ja, yeah, it's, it's alive! Och helt plötsligt, Så från att en av tio överlevde, så öllade det tio av tio. Utan några liksom, skador. Och det är ju helt sjukt egentligen, att man inte pratar om den grejen. Men hur, man undrar hur många som fick sätta livet till in, innan oh, de hittade ja, rätt. Det var en och annan hamsterkoloni koloni. Oh. det. Ja, men vet, det lär ju har smält en och annan. <laughs> Too much, bring it down. <laughs> <laughs> Nej, men det, det var, Take in the scraper. Och då såg jag, hittade jag en intervju för han lever fortfarande den här gubben. Han är 103 bast eller någonting. Uh -huh. och han var ju asskön när liksom, han snackade om det här. Så han han bara “Vi försökte, vi gjorde det, to, sen you know, försökte to, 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 to do it to bigger animals. Så vi började with the little hamster, no problem. Sen gjorde vi det till en hund eller något. Nej, det and then Och and then we, we wanted to try with en human. Men vi visste att vi inte kunde göra det. Det är inte korrekt. Då kommer man också fram till att äh, men det, det är för att de är så små så man hinner liksom, äh, ja, någonting med cirkulationen, mm. bla bla, som gör att det funkar. Men större än det, nej det går inte. Nej. Annars hade det varit skitcoolt ju. Då är det, det här verkligen frysa ner en person, mm. Mm. Och återuppleva, återuppleva hundra år senare. Mm. Eh, nu är man väl inne lite på det ändå nu med att det finns kanske lösning för det. Men, men och det här var på 40-talet. Liksom. Mm. Det är rätt sjukt. Mm -hmm. Så tidigt. Men det var så liksom den kommersiella mikron uppfanns i alla fall. Nu vet ni det. Undrar du vad de tänkte där? God damn Det var ju någon backstory på det att den första som kom på att det blev varmare. Det var han var inne i den här stora raden och skulle liksom greja. Och då hade han en eh, någon sån här jordnötskaka i fickan. Och då upptäckte han att den hade smält. Och det var där första liksom grejen var, typ att ah, det blir liksom värme av det här. Ja, det är man står inne och jobbar och så behöver man såhär utifrån bara... One dame! Let me out of Under den här tiden som vi inte har poddat mm. så har jag ju tyvärr gått och blivit en... Eh, det, Krackmissbrukare. <laughs> om det ändå vore så. Oj. Eh, tyvärr, det, alltså, det smärtar mig att säga det, men jag har blivit en eh, familjelivsjunkie. Mm. Det är livsfarligt mm. Niklas. Jag vet. Nu är jag inte, jag är inte aktiv i, i, i skrivande. Nej, men det är ju så det börjar. Det börjar man när man läser trådarna. Men det är ju... Ja, alltså familjeliv är bättre än Flashback. <laughs> ja, det är det. Helt ärligt. Familjeliv är psykotiskare än Flashback. Ja, ja men alltså man, man, blir, man blir förundrad att istället för att... Alltså... Bara en sån här grej, Bara, ska jag skiljas eller? Mm. <laughs> Bara, men, äh, men. och så, är det väl så man, man säger någonting, min, äh, min, min fru hon äh, snarkar, ja. äh, hur fan ska jag göra det? Bara, Prata med henne. Ja. Mm. Varför skriver du ut det här? Mm. Ändå är det alltid någon som skriver döda <laughs> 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 Ja men typ. Nej 20-åring bara, bara, från Växjö. Uh -huh. ja, bara kort. Uh -huh. Jag har liksom hittat det värsta ordet som används på familjeliv. <laughs> okay. Det är så jävla äckligt. Och det är bebisverkstad. Mm. <laughs> <laughs> ja. Den bara skriver. Ja, kan, ja. Är det någon annan här på forumet som har babysväxta just nu? Ska vi följa så åt? Man ba, alltså bebisverkstad, alltså det låter ju för Ja. Att man ens använder det ordet. Ja. men alltså Det är helt Ska sjukt. Kommer från killen som använder tannasugg för avsugning. <laughs> Det är liksom såhär... Cuanto... Ja, jag älskar när de säger säga bebisverkstad är värre. Ja, det är det ju självklart. Men jag tänkte det var ett slang du hade med. Bebisverkstad. Nej men alltså jag tycker det är så vidrigt det här ordet. Ja. Men just att man ska följas åt. Ja det blir ju också lite pervers nästan. Ja. Eller så här Ja, Varför är det liksom... Vad är det man vill ha stött det igenom allt Eller vad är det som händer? Ja, antagligen. Ja. Umgänge. Ja. <laughs> är det, väl? Nej, men det är bara just det att jag har reagerat på det ordet. Ja. Att det används mm. så ja. mycket. Och jag tycker det är... Ja, det klingar inte bra för mig. Nej, mm. Nej verkligen Jag tycker inte. det är lite obagligt faktiskt. Mm. Men det tycker jag... Äh, familjeliv borde vara ett eget avsnitt faktiskt i framtiden. Mm. Som vi äh, ja. ska diskutera. För mm. att... Äh, ja, det Läsa upp. Mm. För det är som du säger. Där finns det sjukare grejer än på Flashback. Mm. Har ni kollat på det här vad heter det? Gift i första ögonkastet? Ja. Mm. ja vi Aha, vi började titta lite. på... Det, det, det var ett helt nytt koncept för mig när vi började titta på det. Och då var det ju, vi kollade på i Sverige. Mm. Och då tyckte man att det var lite såhär... Ah. Det hände inte så mycket va? Sen så gick vi över till USA. Ja. Tittade. Ja, men, det är ju alls... hey. <laughs> men det värsta och det mest underhållande jag sett i hela mitt liv i TV-väg. Det är fan fanimej Gift vid i första ögonkastet Australien. Alltså. Helvete vad drama det är det. <laughs> ja. Man tyckte det så här: när man kollade på första, då, när vi kollade på svenska, när det var ett par som var, nej men jag tror, vi, jag tror inte vi ska fortsätta det här. Mm. Då bara oh, en som vill och en som inte vill. Mm. Men Australien? Det är som att någon kastar i, de kastar... Det, det är ett helt annat upplägg där. Där, har de är så här, där kallar de det för att då är det ett experiment de gör. Det är liksom det här med gift i första ögonkastet. Eh, alla paren har en parmiddag en gång i veckan. Och Sen så har de en, en genomgång eh, med experterna. Då De andra paren sitter i soffor i samma rum, så får ett par gå fram och sätta sig med experterna. Och Så får de då bestämma då om de ska fortsätta experimentet eller inte. Om en säger att de inte vill fortsätta, men andra säger att de vill fortsätta, då måste de fortsätta en vecka till. Mm. Och så utvärderar man mm. igen då? Uh -huh. Utvärderar man igen en vecka senare. Och de här parmiddagarna, hel ävlar vad det händer grejer på de här parmiddagarna. Jag och Elin, vet, vi sitter vet, bara helt uppspelta. <laughs> alltså, det här var ju hennes program som hon tittade på, exempelvis när vi var iväg poddade mm. eller om vi gjorde något annat, då mm. kunde hon titta på det. Men nu är alltså jag till dig, du, du, du får inte titta nu. <laughs> för jag måste hänga med. Alltså, titta på det här programmet. Det ska jag Maria Australien. Ja. Ja. Mm. Ja. Vad hittar man där då? Simor, uh, More. C -more. Ja. Ja, måste ju komma. Alltså jävlar. Och, vi, och det sjuka, Elin pratade med sin kollega som hon jobbar med på jobbet. Hon tittade mm. också på det här då. Mm. Och vi sa att Alltså det är så mycket drama för hon har ju bara kollat på USA då. Och det är så mycket drama i USA. Och då har hon sagt, ja men titta på Australien, det är mycket mer drama där. Men det går inte. Och sen vi tittar på det, eh, jo, helvete. <laughs> Och nu då så sa hon pratat med sin kollega igen. Och bara, alltså det är så mycket drama, ja men vänta tills det kommer till nästa säsong. hon är det värre? <laughs> ja. Men det kan inte vara värre än det här. För det här är liksom top notch i liksom reality-tv-drama. Men nästa säsong ska då vara ännu värre. Så jag är, fin, alltså... Finns det en säsong till då? Ja, ja. Det finns som fler... ligger där? Ja, ja, som ligger på simon. Det bara ligger guld och väntar på er. Alltså intriger och oh. folk som är lite mediekåta är ju det... Ja, det, är det bästa som finns. Ja, men australienare? Men är de otrogna med varandra? Ja! Har jag. En swingersklubb? Jag ska inte säga för mycket men nej, det, nej. Det, det, det sker en del grejer som är helt... Wacko. Ja, ja, ja. Och australienare alltså. Mm. Att, att man kan förstå att australien, vita australienare härstammar från fångar som <laughs> blev skickade från Storbritannien över till eh, Australien. Den genpolen är stark. <laughs> Jävlar vad folk är wacko i det här landet. Värre alltså. än Texasbor. <laughs> <laughs> ja, men det är fan snäppet alltså. Ja. Äh, så, Underbart. Ja, kolla på det. Gift vid första ögonkastet ja. Australien. Det finns ingen roligare tv-underhållning. Plockar fan. vi upp det här om några avsnitt mm. sen när vi har kikat lite? Ja, jävlar vad kul det Nej ja, men fan, shit vad kul det var att börja igen. Oh. Uh, nu, och förhoppningsvis kommer vi kunna hålla det här Nu regelbundet ja, men uh, så, fan, det, det har gått väl länge nog. Oh, det, är uh, vi, det känns som det är mycket man vill prata om. Uh, ja, alltså, det finns så mycket i huvudet som mm. man vill prata om bara på den här tiden som vi inte har kunnat podda, mm. som vi inte får plats med i, i ett avsnitt. Uh -huh. uh, skitkul att träffa er igen. Uh, alltid lika kul att uh, få göra detta. Och Ni som vill, ni ser oss på Youtube också, på vår Youtube-kanal, så kan ni även titta på podden. Eh, vi vill lägga in en liten extra brasklapp för Spotify. Eh, gå gärna in där och ge ett omdöme på vår podd. Eh, ge oss stjärnor, kommentera, så eh, kommer vi upp lite i poddlistorna, eh, ja. så fler kan hitta oss våran vår podd. Eh, gilla, dela, kommentera. Mm. Det gamla vanliga. Mm. Eh, ha en fantastisk tid Hör ni tills vi hörs nästa gång och ses nästa gång. Ha en fantastisk... Eh, allt möjligt. Ja. Allt möjligt bra. Hej <laughs> det